Hallå allesammans och välkommen till en liten random stream. Nej, random är det inte. En liten så här chill stream. Vi ska ta det lugnt, vi ska ha det bra. Kalas nice. Ja, yep. Kalasbra stream det här. Nej, men vi ska nog köra sådana här lite random streams lite då och då. Ja. Jep, jep. Titta, vi har. Nu kunde man förresten, vi kan kolla på det, gå igenom det, för Martin sa ju att man nu kan skapa en stad. Ja, vi tänkte, vi tar väl och skapar en stad. Så att, men så vi gjorde aldrig det igår. Nej, det gjorde vi inte. Nej. Så att om ni... Det kan man ju fixa nu, eller demonstrera. Ja. Ska vi ta bort den här barrierbubblan? Ska vi ta bort våran barrierbubbla? Vi försöker skapa någon sån här streambubbla sen så vi står. Vi borde ju bygga en... Vi borde ju bygga ett litet hus. Ja, precis. Undo, undo. Så nu. Nu är den borta. Där kom Joel, ja. Vi borde ju ta och bygga i något av husen här inne. En sån här studio, ja, som man ser ut. Ja, precis. Se ut över spant. Så är det någon byggare som inte har något bättre för sig så... Men ja, det är Joel. Jag vet inte om Joel kollar på streamen. Nej, jag vet inte. Nej. Ja, ska vi hitta på någonting? Ja, vi ska väl till Cities. Ja. Jag på stad. Cities. Nu är Cities. Nu är Me Too i Cities. Ja, för fan. Du, jag vet vart vi kan stå, fast det är Cities. Finns ju balkong här. Öppna en nytt chattfönster där. Fast nej, den var lite stor. Eller lite liten. Det tror jag. Vart är vi någonstans? Ja, där vi var igår. Nu spannar jag också där. Men ni är på helt annat ställe. Ni kan inte hjälpa till mig. Jag har ett ställe där vi kan skapa våran stad. Det är väl i träsk ser ut som. Japp. Aha, okej. Okay. Ja, vår stad är ett träsk. Åh, jävlar! Otur, hade du inte fly, eller? Nej. Fan, där är det någonstans. Där är det. Ja, men vi kan köra här vid vattnet. Ja, vi kan skapa en liten hamnstad.
om staden där. Åh, oh, titta, är det sköldpaddor? Nice. Det är nice. Nice, så kan vi... De borde dö om man hoppar på dem. Mm. Va, gör dem? Nej, de borde dö om man hoppar på dem. Ja. Man kan ju hoppa sönder deras ägg, men det vill du inte göra. Vi borde bryda fram ägg, där får man ju såna här, jag vet inte vad de heter. Men sån som gör såna här hjälmar av. Hur får man sjögräs då? Men det är ju såna här små, såna här, tror jag. Nej. Jag vet, men det borde ju vara såna här små. Oh. Nej, det är såna här som rör på sig. De här som har animation typ. Mm. De här har ju animation. Nej, de är helt still. Nej, de rör på sig. Ja, ah, det är kanske för att jag stängt av partiklar. Ja, ja men... Ja, vill men... Någon vill demonstrera. Så att ja, jag har den enda som finns i bild, tror jag. Adam finns också. Jag har massa skit i på mig. Men då är det väl, vad ska vi döpa staden till? Bra fråga. Hej hoppas. Norrland, sa vi. Det är Norrland. Vad är det? Ska vi, vänta. Jag tänkte smena stad, tror jag. Det blir bra. Då ska vi döpa det till Norrland. Norrland. Jag startar min stream by the way nu också, så att den kanske är min vinkel. Jajamän. Jag hade inte ens gjort det. Nej, jag hade glömt. City Create. Okej, okay, nu ska jag se Tristan. Ja, du, där är du. Ska jag ta och skapa City Create Norrland. Create Norrland, yes. Oh. Oj, varför funkade inte det där? Så nu. Var det inte riktigt med pengar, kanske? Jag vet inte. Men vad fan? Norrland 2 då? Nej, han har tagit Norrland. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Norrland 2. 2. Nej, vad fan? Finns Norrland 2? Nej, det är väl 2. Nej, man kan inte ha siffror. Nej. Norr... Och inte ja, OÖ heller. Ja, men va? Ja, men va? Döpte du inte Norrland 2? Ja. Varför? Det där var ett jävla slöseri på 10 000. Det är span Norrland 2. Det var säkert någon som skapade Norrland där ja, igår. Ja, det är igår nu. Bäl. Det var så att vi nämnde det. Säkert Jensen okay. Som klappar i chatten. Echo, ban, Echo, Set, Set. Gustra 29. Ett par tusen. Jag vet inte, har vi länkat streamen i... Nej, det vet jag inte. Du tror jag inte. Nu har vi. Eller jag gjorde en alert om det innan, men... Vad ska vi döpa den till då, då? Medelpad. Men vänta, hade du död varje skapat en stad heller? Nej, jag tog bort den. Medelpad. men, eller, vill ni, ni chatten, vill ni komma på vad vår stad ska heta? Man kan ju ta OÖ heller. Nej. Men han sa att han fixade det. Ja, det är sökt. Han kanske tog tillbaka det. Ja. Ja. Det var ju då när han fixade som det buggade så mycket. Okej, namnförslag. Den som vinner får en 500 inne på servern. För det fick jag ledigt för att jag hjälpte en spelare. den som kommer som det bästa förslaget vinner det. Med Norrland med 3 R. Norrland. 3 R, ja. Alltså vem, vilken stad heter Norrland? Gustavs hamnar, skrev någon. Eller Gustavsson, men vi... Nej. Ja, eller? Nej, just det. Hubben. Nej, spanen heter ju Gustavsson. Kafferast. Ja, men det är Kafferast. vi måste ha ett namn på våra chillstream sen också. Norrlandshamn. Hur många? Norrlandshamn. En, två... Ja, Gustavsson, men vi... Hur många tecknare? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Vad fan, Norrlandshamn får inte plats. Vad gör den? Men kafferast då? Kafferast. City Create kafferast. Hurra! Vet du inte Vildmarken för dig? Alltså, är det här vår stad här? Precis i sluttningen här. Nej, jag har inte claimat den. Vad ska vi claima här? Vänta. Hittar du något, Tristan? Jag har ingen yxa ens. Nej, jag har ingenting. Lite iron tools. Här då. Whoosh. Vi kan köra här. Ja, är det chunk, bank, climb och så sen kafferast. Grattis! Men hur gör man vinnare då? Staden? Kan man vara med i flera städer?
Ja, det kan man. Vart får man bygga? Ja, ja i städer. Eller varför står det vildmark här? City, är det City jag in eller? Det står ju kafferast. Nej, man måste invita oss som att han, det är en privat. Just salt. Det. Då invita oss. Ja. Är det här inne i staden där? Ja. Invita oss. City, oj, City. Nej, resident. In, vad är City? Resident invite. Varför är det City? Fråga inte mig. Är det City eller är det Chunk? Vem var det som kom på? Men det är ju Resident. Slash Resident invite. Jaha, är det inte en City innan? Nej, nej. Men vad? Koffe. Men. Kafferast. Där, gå med. Apam. Ja, ah, där. Ja, men så då. Välkommen till min stad. Perfekt. Ja. Är det efter den här chunk-grejen? Ja, du kan trycka är? F3 plus G så får du upp chunk-gränserna. Yes. Ska vi ta och claima lite runt om? Hur gör man det? Är det bara chunk-claim? Nej, det är först är det city deposit. Ja, precis. Deposit 10 000. Jag måste dra till min andra stad och kolla om jag har något iron eller något. Åh, nej, nu glömde jag. Åh, vad hände nu? Oj då, jag fick inget svar. Va? Här är den. Hej. Lyx. Ah, ja, noll. Vänta, jag hade ju mycket pengar. Skit samma. Balans, jag har 45 riksdaler. Fast, ja, det är riksdaler. Men vad har ni? EC. Nu måste vi se till att vi har råd att bo kvar i staden också. Ja, hur mycket kostar det att bo kvar i staden? Vänta, det är ju du som väljer. Är det någon hyra? Så är det daglig hyra? Ja. Väl noll, för jag har noll. Vad är det mest värda att sälja för att få pengar? Vi kan dra till spawn, kolla, jag kan man sätta home. Ja, just det här, precis, city option, stadens namn, sen tax. Sen sätter du taxen på vad du vill ha. City option, kafferast, tax. Louise, vad sätter jag tax på? Ja, det får välja. Det är mycket kostar per dag, tror jag. Men... Tack, tack. Och så ska jag skriva det ju någonting. Oj, det är inte ens jag som är i bild. Tax. Och så typ noll. Så, nu är det gratis att bo här. Gratis, fan nice. Gratis är gott. Grymstad. Ja. Grymstad, tufft. Kom mina små grisar. Små grisar, ja. Jag är till och med järnsvärd. De kan man ju locka med morötter, va? Mm. Ja, jag har en morot i handen. Ja, jag har med. Visst, det löv decayar inte. Va? Just det, jag tänkte bara, varför är de kvar för? Det blir när en ska. Kan man sälja mat? Sälja mat? Ja. Det är du som har gjort shoppen, ja. Ja. Man kan bara sälja block. Ja, just det, ja. Ja, det har jag glömt. Ja, jag inte. Nej, men jag tyckte, jag bara pratade med Martin. Jag tyckte vi skulle göra en så här en kista också. Där du kan sälja eller köpa färg och lite sånt där. Mm. Typ som att öppna ett en GUI typ. Ja, typ. Varför? Ja, jo. Det är ju bättre. Tycker du om servern hittills då? Ni som sitter och kollar. Får man ha två städer? Ja, det får man ha. Titta, nu blir det ett barn här nere. Va? Har du gjort ett grisbarn? Ja, en gris. Ja, då får du leda. Försöka få ner den. Nej, men det följer den efter dig. Ja. Bra.
Han är lite så här trött igår, märkte jag. Jag är fortfarande så tidigt. Ja. Kan man inte elda upp löven? Jo, eller så kan man ju bara skapa en sax. Ska skapa en sax. Ja. Har du någon järn? Ja. Ja, nu är jävla går bort. Men den kan vi ta slut direkt. Vart stack min gris? Där. Reefing olagligt, ja. Ja. Yes. Det säger sig självt. Ja. Titta, nu vart det små. Nu har jag inte... Okej, hur många? Jag har två små grisar. Det är olagligt på denna server. Okej. Okay. En massa löv också. Ja, de där, visst, på Open, då hade jag en typ kinda helautomatisk kofarm. Hade du? Ja. Mm. Kan man mata grisarna med... Morötter, ja. Ja. Kan jag göra det? Så här. Fan, jag började bara äta den själv ju. Ja, men jag har ju redan... Jaha, då har du redan mat allihopa. Ja, eller jag har gjort det. Fått dem och gjort... Små grisar. Mm. Vi kan göra så här. Kan jag göra en platta ut det här lite grann? Ja. Jag hittar en pumpa, vad de nu är bra för. Vad har man ens pumpor för? Sätta på huvudet. Ja. Eller när man är i end. End, ja, precis. Enderman, då blir ju rädda. Eller nej, de är inte rädda, men de vill inte gå till den. De ser inte. Ja, precis. Då ser jag inte att kolla på dem. De pumpar av inga ansikten på oss. Nu gör man väl... Just det, man måste göra det, va? Ja, det var skumt. Det är därför man skulle typ skaffa asmycket pumpor innan den här uppdateringen med ansikten. Jag undrar om de gamla liksom uppdaterats med... Ja. Att de... Man kollar det sen. Vart var vi höll till egentligen? Jag tappade bort det. Du kan ju skriva cities, jag vet inte, sätta ut någon span. Gör oss till typ assistenter eller något. Okej, hur gör jag då? Jag vill testa lite. City. Koffe, hur gör man en egen... Resident. Resident. Roll. Och så sen då tar jag typ koffe, curly. Kafferast. Assistent, medborgare. Vad är det? Assistent, eller är det typ det högsta? Antar det. De ligger väl i rätt ordning så. Men att göra en egen stad, det är väl slash city create. Ja. Namnet. Ja. Jag försöker få lite får med mig. Ska vi bjuda in folk i staden senare eller? Ja, men varför inte? Kan vi göra. Ja. Men vi får göra det senare efter vi gjort typ vägar och sånt. Ja, ja, precis. Ja. Otur. Kom nu min lilla får, skalle. Oj, förlåt. Slog du dig? Det var inte meningen att putta dig. Ja, den ja. Men kom nu då. Får, skallar. Ska jag bara sätta en spawn här, eller? Ja, gör det. Visst kan du göra det med assistent? Ja, vad det kan jag. Ett spawn... Nej, nej. Vart ska jag? Det är dit jag ska. Så. Här? Är det span här? Nej, jag bara satte tillfället. För det här har tillhör ju inte staden. Jag vet inte. Nej, här. Tipsat den. Har vi bara... Här i mitten av köken. Fast jag tillhör det ju. Eller? Om du kollar. Har vi bara claimat? Jo, men det är ju här. Äger vi två? Jag väntar. Nej, så vill man... Okay. Nej, men så får jag ett svart får. Då kommer jag väl aldrig kunna få vit ull. Men. Det som såg Help Open nu, eller? Ingen, det har inte skrivits något i Help Open. Nej. Natti, men nej. I chatten. Eller är det väldigt långt bak? Nej.
Har vi bara claimat en? En chunk, ja det har vi. En chunk. Ja. Jag har inte råd. Oj, jag var Joel. Vi kan bjuda in han i stan. Ja, han kan fugga lite. Vi behöver ju ha någon fet spawner liksom. Ja, han kan bygga den. Ja. Titta, jag har hittat får. Vart är ni? Bjuder in han, ha. Det går inte. Men du skriver så här. Help OP. Och så där ska skriva hejsan. Nu ska jag inte skriva hejsan, men det är så man skriver. Nu visar den dock just stöds. Ja, nu. Bra. Nej, följ inte med ner hit. Forskalle! Grymt. Vi har någon så... Ja, det var inget bra. Kolla på streamen. Han kollar på streamen bra. Vi behöver en grym span här. Ja. Den ska vara the best span. Då måste vi claima fler plots. Ja. Jag har 100. Så jag kan claima en plot. Men kom då. Staler. Aj då. Det föll ner i en hål här. Ja. Pengar är noll. Då klickar jag på en. Du får bo här. Nej, ner. Ner. Stanna där. Så. Joel, du får så tänka på så här. Om du håller in pang i bygget. F3 plus G. Då får du fram chanken. Och då är det den här chanken som jag äger just nu bara. För om man bygger utanför den. Då kan väl vem som helst hugga sönder den. Ja, precis. Och så återställs det efter 2 timmar. Just det. Så är det också. Hur man gör en stad. Det finns... Det är egentligen bara att du skriver city för stad. Ja, city. Slash city. Slash city help är det väl också kanske? Eller är det bara city? Slash ja, city. Ja, för... ja, just det. Då finns det vad vi vill göra. Då kan man klicka sig fram här. Var finns det något man kan typ sälja? Alltså, för att få pengar till stan. Concrete känner mig... Alltså, blå is ska jag någon. Ja, blå is känner mig jättemycket, men det är så svårt att hitta blå is. Däremot har jag ett ställe där man kan hitta blå is, men man måste ha en silk pickaxe. Home, jag har home bajs. Har du inte, alltså. Jag har home sand. Är det någon av er som har en diamant? Nej. Jag har jättemycket sand här. Jag har en hel öken. Oj. Får vi en diamant till så kan vi göra en pickaxe. Inget har hänt med Skymine. Skymine är igång. Jajamän. Att om ni vill joina en skyblock som är lite annorlunda än det som finns här så kan ni joina Skymine. För det är skillnad på dem. Men på Skymine är lite mer... Det är väl typ lite mer OP-grejer. Mm. Skillnad. Och här är det lite svårare att få grejer. Så det är som 2 olika sorters skyblock. Jag har guld och jag har benmjöl och jag har guldäpplen och diamant. Armor till hästar. Och TNT. Hur går det för dig då, Tristan? Jag hugger trä. Ja. Jag bara. Jag kommer ju komma tillbaka och sen så att vi inte har claimat. Någon som vill donera en spade. Eller alltså, nej, vänta. Vad fan, jag gjorde en workbench från en workbench, jag har lagt märke till det. Annars kan du bara använda slash craft, Tristan. Va? Slash craft. Vad fan. WB. Nu har vi 2 workbench. Jag har huggit lite sand. Av en låda. Mal 3, vad har hänt med Skymine? Alltså, vi kanske... alla kanske inte kollar på streamen. Det är väl säkert det. Ja, förmodligen. Men ja. Ingenting. Ja, han svarade. Ingenting ganska. EC, har någon en fackla? Ja, jag hade 15 facklor. Titta, allt bra ligger i min enderkäst. Jag har ingenting där. Oj då. Är det någon som har ett enchantment table? Nope.
Jag kan enchanta en pickaxe för att få silk. Är du, hur många levlar har du? 5. Ja, men det kanske finns... Vi kanske borde ha en sån i span. Eller är det för OP att ha sånt i spans? Jag vet inte. Vad är olika ranker i städer? Frågar Ludvig. Ja, men som typ assistent så kan man ju i princip göra lika mycket som ägaren av staden, antar jag. Ja, claima plots och... Ja. Och kan vara chans att skapa plots och sånt. Mm. Vad finns det mer? Det finns ju typ... Jag vet inte. Man kan invita folk till staden, tror jag. Man kan också... Ja. Ja. Snälla sätt att enchant min table i spawn. Ja, kanske. Kanske, kanske. Du hugger sand. Jajamän. Jag tänkte ta Adams tips med concrete. Vice borgmästare högre än assistent, skrev Martin. Hur många vice borgmästare kan man ha då? Oändligt kanske. Bästa gör oss till det. Jag tänkte göra det. Och apam. Så. Jag kan ta det igen. För Martin sitter med och han lyssnar väl på vårat samtal, men han pratar inte med oss. Det är skönt. Nej, han har mutat. Ja, han typ löser problem och ser till så att... Nej, han hör honom. Han hör oss inte. Okej, okay, men han... Tittar han på streamen? Ja, det kanske jag inte. Det brukar han göra. Vart kan man få pengar snabbast? Genom att typ hugga konkret och sånt där. Hugga konkret och hitta is, blå is. Och jag har fått till timingen ganska precis för när sanden faller och när du ska placera ut facklan. Jag har ju ett grusställ också. Ska jag gå och skaffa grus? Jag kan bara mina någonting. Du kan få mina grus. Hur lång var delayen? Vänta. 2 timmar eller vilken delay tänker du på? Ja, när du åker tillbaka, tänkte om jag minar utanför botten. Nej, vad mitt? Kan någon hjälpa den där B-Mac eller? Nej, för mitt tangentbord slutar funka igen. Vad fan är det för fel på min dator? Vad har du gjort med den? Ja, samma sak. Inte vet jag. Den där datorn är så himla slut, för den var ju en server för att ni tar kopen för. Har du C8? Nej, C9. Nej, vilken var det där? C11? Nej, det är inte de. Alltså, det här är ju gamla, typ C2, C1, något sånt. Va? Det var ju de som Martin hade hemma. Så. Jaha, men de hette väl C11 eller C12 förut? Ja, men han bytte namn på något sånt. Ja, jag kommer ihåg när han bytte. Mat? Ja. Jaha, makaronen ligger på bordet, eller på en tallrik. Alltså, jag menar på servern. Aha. C2 användes bara i 2 månader. Ja, men det börjar helt slut. Nej. Ja, de har du mat. Ja, jag har 2 fiskar. Jag kan droppa dem, men jag kan inte... Jag har ju mitt inventory öppet, men jag kan inte göra något. Du kan ta från inventory. Ja, men jag kan ju slänga ut det så att min mus funkar ju. Ja. Ja, okej. Jag har ett par. Nu är jag... Okej, jag har bara 2 stacks. 2 stacks. Den är helt... Men vadå, den här... Är det här din gamla dator? Aha. Jag funderar på... Gaffa typ vatten... Nej, men nu börjar mitt tangentbord funka igen. Fan, nej. Från ingenstans bara. Nu? Aha. Ja, den bara... Lägg av lite då. Jag ska skaffa vattenkylning. En sån här typ på i någonting, så här grej för all in one eller custom loop? Nej, bara all in one ska jag säga. Ja, jag kör en sån, jag tycker den funkar. Ja, den funkar ju. Den funkar. Så slipper man ju i alla fall det här ljudet som jag har. Jag är ju extremt hög. Jag vet inte om man kan höra mig flytta micken närmare. Mm. Det är kanske svårt att höra. Den låter väldigt högt i alla fall. Det blir 100 grader. Ah. Fan, vi hann ju behöva en sån här, vad fan heter det?
Jag körde så här, mina fläktar ligger på 20% tills processorn är uppe på 90%. Mm. Eller vad säger jag, till den är på 75 grader, då börjar fläktarna kicka igång. Ja, mina fläktar går ju på 100% hela tiden. Ja. Hemskt. Först tänkte jag skaffa typ en laptop, för jag aldrig använder min dator. Och sen bara Gustavshamn, oj. Ja, men nu när vi börjar streama, då tänker jag liksom att jag får uppgradera den här datorn bara. Mm. Det är det, jag bor ju både hos mamma och hos pappa. Så då, är det liksom, det. Då har jag bara dator här hos pappa. Så jag tänkte, ja, men jag kan ju lika gärna skaffa en laptop. Så jag flyttar mellan. Mm. Men alltså, det går ju att skaffa en, alltså så här, en gaming-laptop som den klarar ändå hyfsat. Men de är ju oftast väldigt, väldigt dyra. Ja, jag tänkte bara skaffa en så här, och så extern GPU. Ja, en sån typ, en Razer Blade eller vad det är. Ja, precis. Och så sen, fast det är också snordyrt, men det är... Men förmodligen så uppgraderar jag väl bara den här datorn nu. Det är som att jag ändå börjar streama, för den kommer inte klara av att streama, känns det som. Och så måste jag måste dra kabel internet, märker jag nu, när vi ska streama. Ja, jag ska också göra det. Men det är så långt, alltså det är typ... Jag behöver ju typ en 40 meters kabel för att ta mig ner dit. Ja, är det på nedervåningen? Det är inte så dyrt. Men det är det. Jag måste dra den i väggar och sånt. Jag drar den i väggar. Jag har försökt att borra in en kabel på och få den hamna rätt ställe. Jag håller på en dag. Drar den utomhus och sen då borrar du bara rakt in. Ja. Alltså, om vi ska streama ofta, då kommer den förmodligen göra så att jag köper en as lång kabel som jag bara, när jag ska streama, då bara drar den längs trappen ner. Ja, just det kan vi göra. Jag tror jag har en 50 meters kabel liggande någonstans. Ja, men bara vid sådana tillfällen ska jag bara dra den. Sant. Och så typ så drar den längs kanter och så här. Jag har en 50 meters kabel på vinda. Oh. Ja, men, jag tror jag kanske har en sån. Jag kan kolla det till nästa gång. Då kan jag använda en sån så länge. Mm. Men vi har ju pratat om att vi ska dra upp Ethernet hit till övervåningen också. Du kan ju snåla om du bara vill ha 100-100 i linan, så kan du ju dra en kabel och få två par och använda paren. Vänta, vadå för något? Du kan ju fuska med nätverkskablar ganska lätt. Mm. Om du behöver ju bara egentligen, du behöver ju två par för att få 100-100. Ja. Och du har väl inga servrar eller någonting som du bara kommer åt via nätverket som du behöver? Nej. Då kan du ju fuska, dra upp två linor på ett i övervåningen och sen splittar du dem. Aj, just det. Får man bättre uppkoppling då, eller? Det är ju inte en elegant lösning, men du sparar ju kabel. Ja, jo, det är sant. Men kör du 100-100 nu när du kör wifi? Jag? Ja. Alltså jag får inte, alltså får ju upp, jag kan kolla vad jag har just nu. Jag får inte upp så mycket hit. Kör du på wifi, Adam? Den. Ja. Jaha. Här hos pappa gör det. Har du Ubiquiti eller vad har du för något? Vad sa du? Har du Ubiquiti-grejer eller vad har du för något? Jag har ingen aning vad jag har för något. Nedladdning är 6,97 just nu. Uppladdning är det 90,99. Mm. Det ändå. Men det är ändå rätt bra just nu liksom. Ja. Jag har varit så less på att allt wifi alltid suger hos pappa. Så jag tjatar på han och tjatar och tjatar. Så fick jag nog köpa Ubiquiti. Och vi har två stycken såna här tallrikar i ett hus där det bor fem personer. Som är gjort för att sitta på liksom ett McDonald's där det är 30-40 stycken typ. Nej, som använder. Inte de avstyra? Ja, 2000 styck. Ja, men det var inte så farligt. Och så köpte jag en sån hit till mammas hus i julklapp till mig själv förra året. Julklapp, okay. Men jag visste att jag inte skulle få en ändå, så att... Men bara räknas sig som julklapp? Eller ja, man kan köpa den. Jag slog in den och så skrev jag från Gustav till Gustav. Alltså... Herregud. Ja, jag ska göra så på så här, framtiden, julafton. Om jag verkligen vill ha något, köper det till mig själv och skriver från Tristan. Till Tristan. Från tomten bara. Ja, precis. Från tomten till Tristan. Det var inte lika lonely. Det var den.
Man behöver inte låsa kistorna, va? Eller? Nej, de är låsa automatiskt. Ni på streamen, är ni från Sundsvall? Jag är inte från Sundsvall, men... Jag är från Sundsvall. Ja. Och jag är från Sundsvall. Hur... Mer än hälften är från Sundsvall, ja. Ja, 66%. Japp. Jag blir lite osäker om jag vill ner och mina, för om ni ska så här blocken replaceas tillbaka. Eller våga, eller alltså. Alltså vi har ju inte... Jaha, ja men det är 2 timmar. 2 timmar, vi har okay. Inte ens streamat det. Vi har streamat i 40 minuter. Om man kvävs av blocken så vet du, så tepas man upp till ytan. Är det om det faller sand på en också? Nej, det tror jag inte. Jag tror bara om blocken byggs tillbaka. Så om man skulle stå AFK ner i sin mine i 2 timmar, då åker man upp i toppen. Enligt Martin så ska det vara det. Jag är gran och snubben enligt Gusta. Ja. Alltså, det kom vi fram till igår, va? Ja, igår. I podden. Jag behöver pengar. Ja, vem behöver inte pengar? Vi kom fram till att vi ser det intressant att lyssna på av någon anledning. Vi borde skapa en podd sen. Kafferast. Mm. När man loggar in så TPS man när sig till blocket om man är inne i ett ljudblock. Okej, okay. Ja men enligt Martin, här händer det så. Rea. Japp, det är rea. Det är rea till den 31. Jag tror han menar att det är en shop, men jag snackar om på det. Det kom, han fick man börja tänka på att vi är det. Sluta spam. Jaha, det var ju så fint som att skriva det. Jag såg att det var någon som hade gjort en hemsida där de hade gjort så här hemkörning på någon så här varor så här, ja. På servern. Här? Ja. Ja. Ni stod en länk på en skylt. Just det. Det var, ja, så var det. Köp. Just det, jag ska ner och mina. Så, nu har jag 9 stycken stackar med sand. Kan man ta sönder andras byggnader i en stad där det står ingen tomt? Det är, alltså om det är i en stad men inte annan tomt, då är det typ vice borgmästare och borgmästare. Kanske assistenter som kan ändra på det. Men inte vanliga medlemmar och ingen som inte är med i staden kan slå sönder. Men det är bara de som äger staden. Precis. Hur mycket grus har du förstört, Adam? 1, 2, 3, 4, 5 stacks. Nej, men alltså i det där grusberget. Jaha, en del. Oh, men det är ett jättestort grusberg. Det är mer grus på andra sidan av berget också. Okej, ja. Okej, du, förlåten. Men det tar lång tid att hugga grus. Jag fattar inte. De faller inte direkt. Och så sen är det väl chans att få sån där flint. Ja, det är inget bra. Jag har flera stacks flint. Flint eller vad de heter. Jädra, här var det stup alltså. Och sitta iron. Hur många stackar kan man mina på en vanlig spade? Typ 2, 3. Det är på en iron shovel är det ju 250 block. Du ser ju när du håller på dem. Åh, jag var så nära på att falla ner. Lava där. Du droppar väl inte sakerna när du dör? Jag borde inte göra det. Jag har väl samma grejer som en kapten. Mm. Precis. Jag gör i alla fall inte det när jag dör. Så. Ja, då borde inte jag göra det. Men Martin har gjort att just jag tar på mina grejer. Spamma inte. Du får bara gå.
Nej. Vilka städer är populärast? Vadå, typ vilka som har flest invånare? Jag vet faktiskt inte vilka som har flest invånare. Det är någon Wow-alm eller något sånt där. Ja, jag skulle också tro det. Borde kolla typ sen någon topplista? Det borde ju i så fall fixas. Ja, men jag tror inte det finns en. Men jag tror vi ska hör ni? Nej. Ja, men en topp... Ja, se där man kan ranka med bland mest pengar. Fille 33W. Det känner jag igen. Ja. Nej, men där man kan Citylist finns, men att man kan ranka efter mest medborgare och är mest pengar och... Ja, eller är Citylist i den ordningen, eller? Det, jo, det är det. Magic och Horizon har 13 medborgare. Det är de som är högst. Men... Visa privata städer, kanske finns. Jag får inte ens upp något sådär. Citylist. Där, där man... fast. Ja, yeah. Man skriver Citylist, okej. Okay. 30 medborgare. Mer info. Jag är näst, okay. Jag är typ näst flest av de privata... Nej, ska jag bara... Vänta, alltså, det är rika 6 medborgare. Vad är det för men, fast? Men 13 är det som högst. Flest medborgare. Ja. Men de ligger inte i rätt ordning, ne? Nej. Inte när man klickar på privata städer. Topplistan, offentliga städer gör det. Den ligger rummen. Precis. Ja, men inte privata städer. Då är det bara... Det borde nästan göra. Alltså. Ja, nu precis. Men hur ska, alltså ska man bygga typ ett lägenhetshus och så kan man väl hyra ut? Ja, precis. Det kan man göra. Hyra ut rum i det. Mm. För går det att liksom göra chans, typ? Ja, precis. Eller göra chans, göra... Ja. Göra plots. Ja. Mm. Plotsen kan ju endast vara fyrkantiga, så det måste ju vara helt fyrkantiga. Eller inte helt fyrkantiga, men... Det är ju fyrkantiga, men inte kvadratiska rum. Så de kan inte liksom vara typ L-formade eller något sånt. Ja, men det... Oh, wow, wow, wow. Där har jag blivit nedslagen av en... av ett skelett. Jag byter till dig, Tristan. Ja, här ändrar grejer alltså. Var vi den? Här. Här är han. Jag vet inte. Nu jag kan du. Än jag. Ja, du är ner och minar. Ja. Vad borde man kunna köpa? Alltså, borde man kunna sälja typ kolblock eller köpa kol? Jag tror kolblock. I shoppen? Ja. Ja, borde man kunna. Ja. Köpa och sälja eller bara köpa eller bara sälja? Var det ju en sån där då? Ja. Här kommer en zombie. Jag ska länka ut igen att vi streamar. Ja, gör det. Hur många är det som kollar? Vänta. Jag kan kolla. 25. 25, okej. Okay. Ja. 54 inne på servern. Tjejerna har gjort mat med mig, Mattias. Ja, ja, du får ju serverat mat varje sekund nu. Nej, jag hade fin mat. Nej, men jag, det var en som kom in och frågade om jag har ätit. Och då sa jag ja. Syrran med hennes kompisar har ställt sig att laga mat. Ja. Så, bara dig. Så jag bara, du bara, jag vill ha en det och så vill ha det och det. Och bara, okej. Okay. Beställa liksom. Jag vill ha stek nu till lunch, känner jag. Jävlar skandös. Vad vill du ha för dessert, va? Jag vill ha marängtårta. Jag håller fan på det. Jaha. Bra. Ja. Oj, regnvädret avslutades av någon anledning. Någon kanske skrev sant. Kanske. Kan det vara du? Eller?
Jag tycker det är så störigt när man streamar. Ja. Lägg till fly. Okej. Okay. Nej, det tar lång tid att hugga när man flyger. Jag tror du menar i ranker. Ja. Det är väl mot EU-land. Jag tror det. Visst är det? När man hovrar över det där B-et för betatestare. Borde det inte det stå att det är betatestare när du håller över B-et? Jo, jag tyckte det nästan. Vi snackade om det igår. Va? Okej. Okay. Det borde... Han har kommit in för att vad det betyder. Är det en... Vänta. City spawn. Jag hugger lite kol också. Det är alltid bra kol. Ja, vi vill ju försöka vara så... Nej, jag tog inte fel. ...vänliga som möjligt. Oh. Man kan ju göra som på Open att... Vad är det att man spanar typ en cool? Någonting som man... måste slå sönder... innan, eller för att få. Mm, ja, precis. Om man har en rank, man köper en rank på vår... shop. Jag tror Martin som healar mig nu. Eller vem healar mig? Det var jag. Du? Ja. Dö inte. Gustav, hade du högt sand eller? Ja, jag är typ 9 stacks. Var klarade det? I mitt inventory. Du får ta det därifrån. Vad är du just nu då? Jag är i grusberget. Okej. Okay. Kom ihåg att det finns ju mer än bara cities här på servern. Det finns ju Boat Wars, SG och så finns det ju roterande minigames som körs. Alltså vi behöver mer sand än grus, Gustav. Varför då? För att vi har mindre sand. Vi har typ dubbelt så mycket grus. Jaha. Jaha, ska jag gå och sticka och gräva sand? Nej. Ja, det vore ju bättre. Jäklar, vad monster. Har vi färg så vi klarar oss? Nej. Vill någon hugga blommor? Jag kan gå och hugga på blomjakt. Gå på blomjakt. Är ni så dö just nu? Ja, vi kan göra så här. Ska man försöka bygga en sån här maskin? Kan den dö någon gång, eller? Du kan ju skriva effekt clear coffee curly om du vill ha bort gift. Ja. Jag tar fram en video på hur man gör en sån där concrete maskin. Finns det såna? Ja, jag har en sån på 90GQ. Jaha, spelar du på 90GQ? Ja. Det vet jag om. Ja. Jag ska säga YouTube. Åh, hej då, va? Aj. Det blidde lite hot där när man gick in till lavan. Alltså det... fan. Minecraft. Fan, det är fan fullt i spindlar här alltså. Dör ju aldrig. Oh, det ser ju simpelt ut. Men det är inte bara typ en piston som puttar i konkreten genom vatten? Eller typ. Och så kommer den runt så får du typ slå. Den är så halvåt, den är inte helt automatisk. Man måste ändå sätta igång grejer innan. Mm. Ja, för liten då. Ja, den är jättestor. Eller det finns säkert olika, men... Precis. Ska vi försöka bygga en iron farm om vi hittar några villagers? Ja. Har ni nu iron? Jag har 16 iron. Jag har 26 år. Ja, det år har jag också. Okej, nu måste jag höja. Sen då har jag en hel del. Nej, just fan, finns det ju där? Dömer bort det. Gärna fler. Nej, där gick min sån där skit också. Fan, har ju den... Det är en båt på mig. Oh, en name tag fick jag. Den låda. Jag tar den. Lagga till servern lite, tror jag. Lagga servern.
Det känns som det. Ja, ja lite grann gör det, tror jag. Kolla TPSen. GC. 19, nej. TPSen är inte 19. Nej, vad hade du då? 16. Jaha. Men det går ju upp och ner det där, så det kommer väl fixa till sig. Ja. Hopper, hade ni järn eller? Ja, jag har i min enderkäst. Gör så här. Ja, jag hade 21 iron här. Vi skår där. Ja, jag hittade lite iron i min enderkäst. Jag kan göra så här. Här har du. Jag tog till min hopper. Jag kan ge det direkt. Där, tack. Vill du ha mer? Där kan du få mer. Så kapten kan göra heal. Vi ser det mot uran också. Ja. Vi ser väl alla såna här grejer mot uran. Alltså typ gör en fördel för... Ja, precis. Allt som är en fördel. Men... Det går ju som går runt det genom att göra typ så här, spana en ko i hubben och grejer. Ja, precis. Jag har lite... Alltså ska vi öppna en färgaffär? Visst. Kan man odla blommor eller måste man gå ut och plocka dem? Alltså, nej, man kan göra en blomfarm. Hur då? Med, ja, det är ju så här pistons. Så. Ja, precis. Att den, och så bonemil. Ja, då måste, vi måste också ha en massa bonemil också. Men skapar den alla blommor då? Ja, det gör den. Alla som finns runt om. Alla som finns när man bonemil. Ja, det är biomet. Det är väl olika för olika biomes. Okej. Okay. Ja. Så om man är i typ en plains, där finns väl de flesta. I Flower Forest är det väl, finns väl alla? Eller? Ja, just det. Ja. Det bästa har det där. Ja. Eller så flyger man bara runt på en jakt. Observer, vad man gjorde en sån där. Inte om jättedryga att göra. Jag tror man är ganska lätt. Jag måste googla på mig. Men gör man inte sådana här en blomfarm med typ dispensers och vatten typ? Det är väl piston som, när jag flyttar alla dirtblocken så försvinner alla. Mm. Jag tror observer bara ska vara en redstone. Är det någon som har en redstone typ? Nej. Jag har inte hittat någon. Vänta, vilken nivå är jag på? Är ni på nivå 30? Jag kan ju åka ner och hitta... Demant och grejer. Ja. Vad är det för fel på hästarna? De har ju ingen textur. Vi behöver en quartz också. Asså, det går att köpa. Gör det? Ja. Är du säker? Japp, det var jag som gjorde shoppen. Vi behöver två redstone och en quartz. Ska du göra en comparator? Nej, en observer. Typ allt som inte är kosmetiskt är emot Ulan, skrev Martin. Ja, sådana kvar. Ja, men det är ju snordyrt att köpa. Ja. Det är ju en spormaker. Han gör man fan aldrig. Eller så här, om man ber han gör det. Man kan ju bara köpa 64, det är det. Det kostar 500. Ja. Ish. Blunda och så sen då köper du Adam. Blunda och klicka. Men jag har inte råd, jag har noll. Varför? Ja, för att det är punk. Ni hittar en by. Ni kan göra så beta-tester på Fly. Det blir ju som... Där, det blir lite fusk. Så här. Mm. Det måste väl också emot Ulan? Eftersom de inte eller? Betalar nej, för det. Det. Inte. Ja. De kan få Fly. Utan att det blir konstigt. Ja, det kan man ju. Ja. Ja, mega turist. Adam, hur gick det med ett köpcenter på Open? Det är lugnt. Bra, men... Ja, just det. Det där. Jag vart vräkt. Av en ny... Ja, eller vad heter han? Bormäcker för fan göra när vår stad, alltså. Spar. Ska vi odla potatis och sälja det? Visst. Eller, här är morötter. Åh, välkommen. Nu är jag
Spormägg. Rödbetor, kan man, vad kan man göra av sånt? Röd färg, tror jag. Ja. Okej, vi har redstone, vi behöver kort nu. Hur får man ett sånt här lasso? Kan man sätta dem runt en villager? Nej, det går inte. Varför inte? Det suger ju. Ja, det gör det. Vad gjorde han? Elias bara nej, inte spor. Ja. Liksom bara en kort man behöver. Vad jobbigt. Du får se ner dem från 10 mil. Alltså, jag gillar inte hur de har gjort om det. Du får väl, det är väl bara gå till Nether och leta. Men jag har ingen portal, har du en portal? Nej, eller? Ska vi göra lite lava? Kolla streamens bord. Jag hör han ju bara vad vi säger. Ja. Oh. Måste man claima allting i anslutning till staden, eller kan man ta någon? Nej, du kan ta någonstans. Nice. Yep. Alltså nu är så här i chatten, de bara, i streamchatten, bara, nu är det hashtag fly för betatestare. Men det spänns också. Vänta, jag kommer alldeles strax. Det måste ju det, jag måste länka streamen till en spor här. Spormaker. Vart tar vi han? Där. Och jag fick ju, man kan ju odla rödbetor för att få färg till. Ja, jag sa ju det. Röd färg. Ja. Ja, jag kom på det nu. Jag kanske inte lyssnade. Man är som i sin egna värld när man håller på här och grejer. Ja. Är den nivån är okej. 22. Hashtag fly för. Nej, precis, det här är inte open. Men det är samma koncern. Ja. Jag kan den en gång. Oj, hör nu. Nej, det är inte samma stuff. Inte riktigt. Det är lite skillnad. Hitta en massa melon och pumpkin seeds. Oh, nice. Oh, en hel armé med zombies där borta. Dit går jag inte. Alltså vi måste ju vara intressanta på något sätt, tycker jag ändå. Au. Ja. Tänker på att vi vart stack Adam. Jag vet inte. Någon som hörde vart han ska. Någon som kom ihåg vad han sa och vart han skulle. Kan skriva det i chatten om ni kommer på det. Vad fan är det där? Du
borde till nästa stream och grej ha. Vi får ta och fixa någon musiklista som vi får i bakgrunden. Ja. Vad tyst det blev när Adam försvann. Ja. Jag tror man måste... Vi måste ju bara vi tre så här. Ja, då blir det måste vara tre. Ja. För nu är det är då det samtalet går hela tiden. Nu hittar jag redstone förresten. Oh, nice. Så att jag kan ju börja göra en sån här ugn kanske. Ja. Hej. Hej. Vi kom på att det behövs vi tre för att ett samtal ska gå hela tiden liksom så rulla. Det vart ganska tyst nu när du försvann. Nej då. Men vi behöver inte spänst också. Vi behöver det är väl en pilbåge. Pilbåge. Jag har pilar. Jag har tråd. Ja, jag har också pilar, men jag har string. Det är jag. Har du tråd? Ja. Jag har 6 stycken. Okej, men då är det lugnt. Då har vi ju jag hittar nyss redstone. Ja, ja, precis. Ja, men jag fick stringarna, tack. Ska vi se, det är lite pinnar där. Jag har pinnar. Ja, men jag hade gjort pinnar nu. Skulle sagt en önskan tidigare. Jaha, jag hade en pinne då. Jag kan, det hade inte spännande roll. Ska vi se, där och så är det väl så här typ. Nej, bara en iron också, kanske. Nej, det var så. Dispenser. Oj, oj. Ja, men dispenser. Skräpåt, vänta va? Behöver vi bara en observer nu? Behöver man redstone för det? Okej. Okay, ja, redstone har jag. Det är... Okay. Vi behöver en quartz. Det är det. Mm. Någon som vill vara bank och investera i oss. Som sen kommer få tillbaks. Har du en quartz eller? Hej Martin. Hej Martin, har du en quartz? Nej, just det hörs inte. Just det. Nej, det är bara vi som säger hej Martin från ingenstans. Ja, Martin sa hej i Discord till oss. Vi sitter i Discord och Teamspeak. Samtidigt. Ja. Ja, just det. Glöm inte bort att om ni tycker att sådana här streams är kul, tryck på prenumerera-knappen och så sen då ringer ni den där klockan så får ni en notis varje gång vi startar streama. Japp. Jag fattar inte ens varför man ska ringa den där klockan. Jag har inte ringt klockan på en enda. Nej, bra att du säger det direkt. Men det är ni ska göra för oss. Jag har aldrig gjort det, men ni ska. Ja, men det är bra för att då får ni se sådana här streams. Det är skitbra. Det kommer fler gånger. Jajamän. Jajamän. Det var som att vi skulle avsluta streamen nu, men nej, det ska vi inte. Jag har typ ett par stackar grus till, Adam. Nice. Men vi behöver en quartz. Just det, vi behöver sand och grus, ja. Men en quartz. Någon som har varit... Jag har suttit i en halvtimme och funderat på varför skaffar ni sand och grus? Alltså, varför är det så viktigt? Och så kommer jag på, just det man... Ej, jag fick 991 kronor från MGMA-kuben på Cities. Oj. Nice. Oj. Nu kan vi börja köpa grejer här. Nej men tack. Eller så det är ändå så här. Jag märkte en grej när man kollar på streams. Ja, vad har du märkt? Att ibland vill man ju lyssna på sin egen musik och ändå lyssna på streamen. Ja. Och så ett sätt är det ju bra att vi inte har musik i bakgrunden. För då kan man ju lyssna på vad man vill liksom. Med musikväg. Vi skulle väl kunna gjort så här att man har en till streamtjänst som går på mot typ våran hemsida. Ja, typ att... eller så här, vi streamar till Twitch också. På Twitch är det utan musik, eller tvärtom så här. Man måste ha två chattar och hålla koll på. Ja. Men att man har en musikstream som går. Ja, precis. Och en som är ingen musik alls. Då kan man så välja. Ja. Ja, precis. Eller vi skapar så två
YouTube ett så här Gustavshamn server 2 konto på YouTube som Gustavshamn är Gustavshamn musik. Ja, precis. Och nu är det lagga servern lite. Jag ser det. Lagan. Martin, kan vi Martin? Vi skulle kunna lägga in ett protokollhack så det ser ut som att alla har full ping. Så ser ut som att alldeles strax startar en BV1-match. Nice. Men det är ingen som har fått en kort sen. Nej. Nej. Nej då. Är klar nu. Han Adam M World TP. Nej. Oj, vad laggar. Stås kort så är det med Z. Ja. Tror det. Ja, förmodligen. Eller sälja igen för typ visst. Visst. Oh. Nej, ja, ska inte det var så enkelt. Kan jag tepa hit han? Ja, gör det. Om jag pejer ja, det så kan jag beta. Om man ger en kort så. Oh my god. Oj, alltså, jäklar vad mycket. Han gav alltså, vilka stärks. Va? Gjorde han? Jag ser inte din skärm, Adam, men ja. Byta till här. Nej, ja, den är fast på när han hugger träd. Ska jag sluta strömma och strömma ja, igen? Ja. Nej, men alltså det här med betatester för Fly, alltså vi får fundera på det. Vi måste prata med Martin och sådana grejer. Holy, men gud, nu, okej, vi har hur många stacks kort som helst nu. Ja. Det var nice. Tack, tack. Tack så mycket. Streamar du Adam eller? Är det resten låt som helikopter? Hallå? Oh shit, vänta. Nu låter det bra, tror jag. Låter det bra nu? Ja, det var inget konstigt. Hallå? Hej, hej. Oh shit. Det var när vi gick över, eller när vi, jag vet inte. Nu låter det bra. Hur låter det bra nu då? Ja, det tror jag att det var inget konstigt. Mm. Har ni skaffat blommor? Det var när vi gick över. Jag har ingen blommor. Eller när vi, jag vet inte. Nu låter det bra. Hur låter det bra nu då? Har du blommor? Nej, jag har inga blommor, men jag har färg. Martin, du får gärna komma med feedback om hur det låter. Alltså, vi använder alltså, själva ljudet som vi snackar via kommer från Teamspeak. I min lyssning låter det bra. Jag ska gå in och lyssna. Jag snor färg från dig just då. Jajamän, snor färg. Okej, vad bra. Det låter bra nu. Bra. Ja. Det kanske varit någon störning när Adam startade sin. Ja, de sitter i TS nu, ska jag säga. Bara Splash sitter i lobbyn. Ja, vi kör. När det blir mer än tre i en stream, då brukar det oftast bli rörigt. Ja. Och jag har hållit på med en dag och konfigurera Tristans och Adams mix här lite fjärde. Det går säkert att fixa så att man kan ha gäster och grejer senare. Ja. Men just nu kör vi på vi som sitter här. Så. Vi som sitter här. Nu har jag lite mer än, lite mindre, vad heter det? 7 stacks grus. Mm. Vi behöver mest färg just nu tror jag.
Hur mycket ska jag hitta och hugga grus och gå och hugga färg? Eller sand behöver vi mest ha. Jag ska hugga lite färg först. Gör det. Mer redstone. Ska ställa mig och farma lite. Hur stora arean när man skapar en stad? Den är väl som en chunk. Vad är det då? Typ 16? Ja, staden. Sen plotten skapar ju. Den väljer ju storlek på. Och staden beror ju på hur mycket invånare du har. Eller hur många plots du... Precis. Ju fler invånare desto större stad kan du ha. Om du inte är väldigt rik då kan du köpa det mer utan att... Ja, utan att behöva ha invånare. Japp. Laggar det, eller? Ja, bara lite liksom. Jag kan inte passera utan block. Nej, laggar det. Ingenting. Eller var det någon bugg, eller varför kan jag inte... Eller måste jag göra så här, kanske? Då borde jag göra. Nej, men va? Hur ska jag kunna hugga sönder blocket sen då? Ja, men... Vad är det här för något? Man kan inte placera ut block som man har i sin andra hand. Va? Kan man inte? I vänster handen? Va? Jag kan göra det här. Vänta. Nej, man kan inte placera ut. Martin. Så fort det blir fel, Martin. Så den här... Det är en bugg. Går den att fixa, Martin? Aj då, då funkar inte den här farmen så precis effekt. Det var ju lite slöseri på spelarresurser. Mhm. Eller finns det någon som man, finns det någon annan sätt man kan man kan ju bygga uppåt. Hej, känns som att det är server side. Jävlar, här var det. Ja, åtan, här var det en armé med grejer. Ja, nu ska jag. Epi. Komma här, grymt. Oh, han grillaste grejer. Just det. Sånt. Vill du kasta... Vad är det? Är det... Nej, Inversi... Koffekörlig. Vill du ha lite iron? Där. Visst. Ja. Grilla lite mer. Har du något mer? Har du något, Adam? Iron. Ja. Jag har typ ingenting på mig. Okay. Nej, jag la in en ugn som... Det låg typ en stack i den ugnen. Ja. Jag lite armor. Prosit. Tack. Eller... Kan man låna pengar? Vi kan ju ha sms-lån och grejer. Lägga till. Ja. Oh. Ja, nej. Det ska vi inte göra. Eller vi funderade ju på att lägga till så här aktier och grejer på den här. Men vad fungerar det? Den här. Maskinen? Ja. När jag sitter och skiftar mellan att passera ut. Jaha. Här har vi... Ferry 1337 står här. Nice. Så, nu har jag jättemycket färg på mig. Bra. Och vad gjorde du? Har du gått runt och letat bara? Ja. Okej. Okay. Det var mycket mer den droppa ut än... Fångar upp. Ja. För varje block jag placerar ut så droppar den typ 3 stycken såna powder på mig. Oj. Och så alla olika färger som stärkas inte. Ja.
Och så en låda där vi kan lägga grejer. Där borde man väl kunna göra ett makro för. Ja, jo. Lite trä, lite sånt. Autohotkey går det att göra jättemycket med. Jag gjorde det på Open, körde jag ett makro för att få obsidian. Gör du? Oh. Jag har fått in ett flow nu på hur man ska göra. Eller ett makro. Det den gjorde det var att den höll in musknappen i 40 sekunder. Vilket var så lång tid det tog att ta sig... Nej, 2 minuter. Vilket hey. Var så... Så att jag inte behövde stå och hålla in musen. Tack. Vi fick mer iron. Oh, jag har 7 iron. Jag är på jakt. Ja. Men vi fick donerat iron. Oh, nice. Behöver vi kol? Av Fairbury. 1137. Så vi behöver kol. Vi har en två stegs tror jag. Ja, jag fixar lite mer. Eller nej, de är använda i de här. Reparera. Nej. Jag reparerar inte åt någon, tyvärr. Det kostar väl pengar att reparera också? Jag tror det. Det kostar ju typ 50-60 spänn eller något. Mm. Vet du vad? Vänta, är det... hör ni Minecraft-ljud i chatten? Eller i chatten, i streamen. Hör ni någon Minecraft-ljud? Kanske de gör. För jag kom ju på att mitt använder samma ljudkort som ni använder. Ja. Kanske har funnits Minecraft-ljud hela tiden. Ja, ja, de här. Grymt. Så det är väl bara från Gustav? Ja. Ja, ja, det gör vi. Så svarar. Ja, man kan rename en stad. Yep. Och det ska slash rename stadens namn till det nya. Att paja min pickaxe. Oj, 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 oj. Det är egentligen inte ens värt att repara toolsen. Ja, i så fall om det är bra tools. Ja, är det bra tools? Kostar det någonting att repara ju mera gånger man har reparat? Nej. Nej. Egentligen så borde man ju skaffa en dyröres pickaxe. Tristan, vill du ta hand om den här? Alla har fel. Det går inte att byta namn på städer just nu. Okej. Okay. Alla har fel. Förlåt, Martin. Det kanske läggs till i framtiden. Japp. Yep. Alla fel. Liksom varit dödad direkt. om ni vill skaffa pengar så finns det ju lite konkret att hämta i kistan och sälja. Jag kan göra det. Ja. Kan du köpa plots? TP, koffe, curly. Nej, det funkar ju inte. Så då får man använda Minecraft colon TP. Alltså, vad med va? Slash TP fungerar för mig. Ja, men det är för att han är... Jag är kustbevakare. Men, okej. Okay. Åh nej, det är ordning i de här kistorna. Det kommer ju gå och köpa rätt åt helvete. Va? Är inte du bra på ordningar? Nej, du. Oh my god, man kan ju bara hålla in båda samtidigt. Dumme. Vart kan jag lägga grus? Nej, det kunde man. Där det finns grus, en gruskista och en... Sånt. Eller, okej, de var inte det längre. Här har jag sånt där som behöver fixas. Vart ska jag hämta konkret? Ska jag ta det ditt inventory eller? Nej, jag har inget i mitt inventory. Eller det här va? Lite betong. Yes. Kan man renamea såna här sköldpaddor på något sätt? Borde man kunna använda name tag? Hur så? Vi har en sköldpadda. Så, spännande. Jag har 2 name tags. Lappar inte dinnerbund så blir han upp och ner. Ja.
Jag tycker det var nice att vi valde en sån strand där det finns såna. Turtle Beach. Nu ska vi se, då där kan de ju värpa fler också. Sälj. Visst, det, klickar man bara på säljskylten. Vad sa du? Man klickar väl bara på skylten. Ja, sälj. Inte köp. Tyvärr, ja, nu är jag slut. Jag har redan använt upp allt jag har kämpat för. Ja, jag tjänade väl typ 400. Jäklar, nice. Använde jag till att köpa plots. Japp. Vad kostar en plott? En plott kostar 100. Ja. Ah. Är det deposit måste jag göra, eller? Ja. Jag vet inte om det finns något kommando för att se hur mycket pengar staden har. Det borde Martin lägga till. Borde stå i scoreboarden. Mm. Vilken typ staden man är i. Så nu kan jag claima 4 chans. Nice. Här har vi... Chunk claim. Kafferast. Nu har vi den. Och sen har vi den här. Så, nu har vi claimat liksom ut en chunk åt varje håll. Verkar man kan se stadens balans i slash city info stad. Okej. Hur går det med mina små grisar? Finns det ett vattentempel här ute? Kanske. Eller måste det vara speciellt här finns en båt. Nice. Bort. En sjunker båt. Ett vrak. Här fanns det iron och järn och sånt där. Var tittar du den här? Hur kommer man ut? Du simmar. Och där fanns det äcklig potatis. Brukar det inte finnas en karta i de här? Så. Det finns väl typ ett tempel. Eller tempel och sådana här ruins. Jag har 2 stycken Heart of the Sea förresten. Paper, där, skattkarta. Nu har jag en skattkarta. Så vi behöver sådana här skal. Så kan man göra en sån här... Så att man kan andas för alltid under vattnet. Mm. De borde vi ha här nära Spanien. Kan jag bygga ett hus utan en stad och kommer huset försvinna då? Ja, det kommer det. Ja. Man måste ha en stad. Man kan ju skapa en egen stad. Här är en skattkarta. En privat, bara för sig själv typ. Och så... Precis. Här var ett sandtempel. Fast någon har varit här tror jag. Nej. Så de bara lämna. Det är att hitta massa bone här. Jag blev bannad från servern för mitt namn. Ja, man får inte ha, om du hade ett namn som inte var okej så är det ju, make it sense. Då, om man ändrar namn då, är man då? Jag vet inte, jag minns inte riktigt varför straffet var det, om man bytt namn då, om det är 30 dagar. Det är väl det? Ja, något sånt. Jag måste byta namn, ja. Jag är på skattejakt, ja. Mm. Okej, nu vet jag vart det är ungefär. Sa jag. Vad är det han gör? Spoonmaker.
Boomaker. Ja, han bosätter sig under en stad. Om man inte ser mig, tror jag. Under en stad, vadå? Staden Magic. Stad. Ja, så här, staden Magic. Men han är med i vår stad, men han bosätter sig under marken i deras stad. Alltså. Och så får han iväg direkt med TP-terna. Ja. Är du under marken? Kan på det. TP till det. Ja. Bra, nu har jag låst in den här sköldpaddan. Oh, nice. Lägga name tags och sånt där här inne. Alltså den borde ju. Ska vi starta ett stort, en stor utgrävning? För den, det känns som att den är här. Ska vi gräva ut hela den här ön, Tristan? Vilken nu? Den som är här. Den där? Mm. Den är någonstans här. Jag behöver en spade eller något. Jag tänkte göra... Har du någon iron över? Jag tänkte göra ett par iron spade. Har vi massa iron? Någon spelar en iron spade. Jag gör fyra. Ja. Vart skulle jag vara? Här. Har du en skattkarta att det finns ja, där? Ja, här någonstans. Den är ganska precis skatt. Här. Fan, där är du utanför. Då? Här är du borta. Den ska ner här typ. Får se skattkartan. Mm, vart är det där? Hade du någon spadar över? Ja, jag hade... Tristan har en. Tristan fick en. Nej. Fick du? Ja. Gjorde fyra, du fick väl två. Jag har bara en. Jaha. Där ligger den. Adam. Det här är ju stenspaden som är helt trasig. Det är min gamla. Om du hade två ironspader så borde du väl... Men jag gjorde ju fyra en. Och jag droppade. Kolla streamen. Här, du kan väl få min extra då? Ja. Om du ska vara så tjurig. Men jag har ju ingen sån. Jag skulle ju skapa spaden. Sen bara, nej, jag fixar det, sa du. Bara. Jaha. Jag får inte vara så tjurig liksom. Alltså, vad kan finnas i sådana här skatter? Vad som helst. Heart of the Sea brukar finnas. De är bra att få. Här. Vi fick en Heart of the Sea. Fick vi. Iron Sword, massa iron, fiskar. Hur ser de ut, Adam? Lägg den i kistan så får jag se. Grymt. Oh, nice. Nice, då har vi om man har på sig den där, kan man... Vad är det då? På sig. Vad gör den för någonting? Det är som en beacon, va? Ja. Eller man kan crafta den till en sån. Så nu har vi tre stycken såna. Tre? Har vi hittat fler? Nej, jag har hittat två innan. Nu måste vi måste hitta såna här, shells. Ja, de har jag hittat den i creative mode. Jag hittade en i creative-listan. Det fanns ganska många där. Ja. Sen råkade jag klara inventoryt så nu är den borta, men det är väl lika bra. Man behöver 8 sådana för att skapa en sån beacon. Vilket resource pack körde Gustav frågan om? Fateful. Ja. Fateful för 1.11. Ja, jag har inte orkat uppdatera. Men den finns för... Och så är en fateful kopia som är jag om alla stenblock till något knallgrönt. Vad ska Joel bygga? Hon märker döda sig själv. Ha. Jag ska googla på om man får såna här shells. Ja, man får med att fiska. Du måste ha en fiskefarm. Ja. Okej. Vad han ska göra? Han har någonting. Elbey skrev till mig nyss att han har 6 stycken shells ni kan få med gratis. Oh, då var bara en till så har vi en beacon. Ja. Jag har ju sån här. Jag kan gå. Ska vi ha en haste beacon?
Nej, inte en zombie. Alltså en sån här som har undervatten breeding. Ja, okej, okay, jaha. Jaha. Nu har vi 6 stycken. Grymt, grymt. Tackar, tackar. Då behöver bara en till för att göra en zombie. Mm. Vart var du någonstans? Jag tepar till dig precis nu. Jag är i min stad. Jaha, okej. Okay. Vill hämta de här sten. Vart vill vi... Här har du källsen. Oh, nice. Behöver bara en till. Perfekt. Vart vill vi placera beaconen när vi har den då? Vi kanske ska hitta... Eller, du ska vi en undervattensstad? Nej, eller ja. Vi har ju en liten undervatten här. Jag ska bara ha ett ställe där jag kan odla mina morötter. Mm. Ska vi typ försöka ha den typ i mitten av det här lilla havet? Djupt är det här. Det är väldigt djupt. Och jädrar, det var ju... Ja, satan. Men du måste claima, om vi claimar de här två chansen. Om vi bygger en i botten av dem. Den är ju jättedjup, den. Ja, vad är det? Ja, då kan man ju bygga ner i vattnet. Ja. Alltså hela massa. Den här... Hela, allt är ju... Och så har man sig något så här blått glas eller något. Ja. Jag drar sälj... Nej, inte en homeaffär. Svår på för. Ingen undervattenstad. Kopiera inte med mig och Kramboll, skriver Elberg. Jag har redan. Jag har ju Atlantis. Ja, det är ju en undervattenstad. Ja. Nu tepar jag till dig, Tristan. Vem är det som gör glas? Slösa våran dyra sand. Det är Joel som har någon idé, tror jag. Han bygger något litet hus här. Ja. Grymt. Okej. Okay. Okej. Okay. Ditt deposit. Au, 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 jag hoppas det. Au, au. Oj. Har ni någon mat eller någonting? Fida dig. Jag håller på med någon gris. Åh, här är drowned. Det är sån här undervattens... bort. Jag funderar på att göra en liten ta och gräva ut allting som är här nere. Okej, får vi en sån där käll till nu så har vi allting som krävs för att bygga en sån här. Aj, jag kommer att drunkna. Jag drunknar nu. Home. Oh. Var du så nära på dö eller? Någon healar mig. Jag dug home, home. Jag visste inte vad jag skulle skriva. Alla kommandon är så långa. Jag ska starta om ett ljudkort. Vänta. Om streamen kraschar, blir inte arg. Wow. Shit. Hallå? Men har vi inte typ ett fiskespö? Jag kan bara typ ställa mig och fiska i vattnet tills vi får en sån där källa. Mm. Börja stringa någonstans. Vad gör den här då här? Där är stringa. Du kan ju göra iron armor. Alla. Vad ska man med iron armor för? Det är grymt. Grymt, ja precis. Grymmer den grymmast. Ja. För det är så under vatten breathing hjälme. Om man räntar på sina pengar ska jag... MG. Det borde man ju egentligen ha, men jag tror man inte har det. Nej. Och så kommer ett monster direkt. Två monster. Vart är det? Under vatten, så jag menar i vattnet. Där. Alltså, drar de sig till folk som fiskar eller? Jag vet inte. Fan. Som bara försöker fiska. Hallå. Nu har jag lagt på en gate. Jag hoppas inte det låter för jävligt. Vad lade du på? En gate. Och det menas? Gatade ljudet. Så att allting som är under ett visst tröskelvärde tas bort.
kapas inget då mitt i allt. Nej, det är ingen gate in expander. Varför ligger har jag 18 FPS? Bra fråga. Vi måste bygga en fiskefarm, känner jag. Mm, verkligen. Är de dyra att bygga, eller? Nej. Fisk. Jag fick en clownfisk. Nej, tropical fisk var det. Det ser ut som en clownfisk. Nu vill jag inte ha fisk i van. Kälje. Kommer snart. Okej. Okay. Ja. Eller jag är ju kvar här, men... Till fisk, va? Checka Discord. Va? Checka Skriva Discord. No. Läs inte högt. I samtalet här, ja. Tänkte du det var? Jag ska se. Alltså. Ja. Okej, ja, jo. Jag fick ett fishing rod av att fiska, nice. Sen som att det här kommer ta lång tid. Alltså, ja. Du fick frågan om att låna en fiskefarm. Mm. Det blev svart på streamen. Jag vet. Jag råkade gå till fel hotkey. Vem var det som frågade? Elbey. Ah, varför sa du inte något? Han skrev det nu. Ah, okej. Okay. I MSG. Kan ni låna mina kranbollsfiskefarm? Ja, visst, så är det ju nice. Hur kan Google Chrome använda 41% av CPU då? Gör det? Ja. Och jag hade bara chatten uppe. What? Och nu stängde jag ner det. Ah, nu är jag nere på 49% av användning. Jaha. Mm. Men hur kommer jag till den där fiskefarmen då? TP till Elbey. Antar jag. Elbey där. Nej, men titta vilket mysigt litet hus. Jag ska gå bereben lite sen. Jag ska gå ut med hunden. Jag är oss på telefonen. Nej, det går. Nej, men det kommer inte ta så lång tid. Nej. Var ska man sikta? Jag mutar mig på TS. Ja, gör det. Ja. BRB. Oj, jag hittade en grotta grej. Men jag fattar inte, ska vi typ bara kunna hålla in knappen? Jag vet inte om man använder en fiskefarm, det är ju hemskt. Hallå, fan. Hur gör man? Jag vet inte. Jag tyckte man bara ska la in knappen, men då drar man in fiskespöt direkt. Fint hus vi har. Ja, men det blir så när man har... Är det nosefucket man ska... Jag fattar inte. Vad ska man sikta på? Jag har ingen aning om man använder det här. Ska man stå där? Okej. Du vet inte ens. Vart ska man sikta? Jag fattar inte. Ja, det har du. Vänta lite så. Nej, det har du inte. Jag använder typ halva mitt fiskespö för att fejla. Nice. Ska man sikta på noteblock eller vad ska man? Wow.
Vad gör spelare här? Hur går Adam? Jag vet inte, jag tror han håller på att skriva. Sju pixlar in och ståsats till går mot svarta concreteblocket. Sju pixlar in, det är rena rama vetenskapen det där. Sju pixlar in från vad? Från stå som att du går mot svarta concreteblocket. Sju pixlar in på notblocket eller sju pixlar in på vad? Och så på notblocket. Alltså är det sju stycken 16 bitars pixlar eller sju stycken 32 bitars pixlar eller sju stycken 64 bitars pixlar? För du måste ju ta hänsyn till vad man har för resource pack. Okej. Tyst. Nu fick han till det. Någon som skrev, denna server suger i jämförelse med inte GK Open. Alltså man ska vara... Tristan måste vara med för att det ska bli en konversation, annars blir det lite småtyst. Vadå, vart försvann han? Han skulle gå ut med hunden. Skulle han? När sa han det? Nyss. Nyss är helt... Vi har ett jättestort... Wait, what? Vad är det där? Nej, jag tänker flyga dit och kolla. Adam, vad är det här? Varför? Vi har Dark Prismarine nere på botten. Ja, det är där jag ska placera ut. Jaha, var det du som hade byggt det? Ja. Det är nog sjömonster där nere. Ja, men släpp inte sönder Dark Prismarine. Nej, ja. Vad är det för monster där nere? Det är Drowned. Vem är det då? Ett monster. Jag tar komma en jäkla fisk nu. Någon som säljer morötter? Nej, satan. Okej, bra. Jag måste lägga någonting på min mus. Lägga en mobil på den. Okej, så. Jag vill bara vänta på att man får en sån där käll då. Åh. Usch. Då håller rätt byta behåller rätt byta knappen till början. Jag fattar inte, men jag tror jag är rätt nu i alla fall. Oj, jag har Nu bara vänta på att man får en käll då. Tänk om det hade kommit ett block som kan placera ut block. Vadå för något? Jaha! Ja, gud, det hade varit så skönt. Då hade du kunnat gjort hela automatiska farmer. Ja. Gå in så du kan ta från kistan. Då får jag släppa den här. Går verkligen den här concrete farmen snabbare än?
Vad sa du? Går verkligen den här concrete farmen snabbare än... Nej, som att den inte funkar ju. På grund av någon spigas bugg eller vad det var för något. Jag ska prova att binda om lite hotkeys och se om den funkar. Jag har byta knapp och lägga något på knappen. Men jag har ju lagt någonting på musknappen. Eller en av mobilerna på musknappen. Vad gör du då, Gustav? Sitter båda vi och farmar, va? Ja, vi försöker bli rika. Ja. Men det är det, vi behöver ju bara en kälje snö. Sen så har vi... Kan vi börja bygga under vattnet och ja. Sånt. Det är nice. Nu skulle ju egentligen åka runt och kolla vad vi har för något i närheten. Mm. Okej, tack. Elbey. Ja, antar att man säger så. Jag har inte Optifine. Ja, men... Gustav, testa lägg. Har du testat att köra planet då? Har du? Ja, men då ska blocket ligga i vilken hand? Du har pickaxen i andra handen. Okej. Okay. Tror jag det blir. Nej. Kolla på streamen. Vissa kollar. Nej, tvärtom. Då ska jag tvärtom så... Blocket i andra handen. Okej. Okay. Brukar det så här, ja. Nej, jag vet inte. Man kanske ska tänka efter att man är två persons jobb, fast då tar det ju tid. Jag får väl helt enkelt bara göra det som du gjorde med att man placerar ut alla. Eller så gör man bara en grop och så slänger man ner vatten på dem sen hugger man bort dem. Ja. Hot shell till dig. Oh. Vem är det där då? Jag vet inte. Det känns som man säger hans namn för han har ryska tecken i sitt namn. Jag ska säga vem det är i game. Mm. 11-11. Just det, jag har ett käll. Vänta, va? Åja. Ah, okej. Okay. Det är 11-11 som har ett käll. Ja. Okay. Men vad nice. Vi fick en puffer för att köka ett par leather boots. Det var ju... bra. Ja, jätte. Man ska vara tacksam för det lilla. Ska jag teleportera hit 11-11? Ja, gör det. Jag tepar till dig, ja. Oj, slash TP. Oj, hur kan 11-11 ha så... Varför? Oj, nu plockar jag upp det. Ja, ta det du. Hur kan 11-11 ha så mycket grejer? Man har kört ett tag, inte. Får man låna inte en enchanting table? Vänta. Den är omdöpt, den heter 11-11 sten. Rör ej. Den heter rör ej. Jag vet inte, ska jag röra den då, eller? För sent. Ja, det är inte för sent än, men... kör på, Adam. Ska vi skapa den? Ja, kör på. Ut. Ja, där är den skapad. Nu kan vi kunna andas under vattnet. Nu ska vi ner hit då. Placera ut den. Alltså, är det här bara ett lager tjockt? Oh, det här blir jättebra. Jag ska bygga... Nej, det här försvinner ju. Vi måste claima här. Nice, nu kan vi vara överallt i det vattnet. Oh, nice. Och så ser man oss på under vattnet. Oh. Och så ser man ner.
Nice. Vi kan väl, ska vi... Man kan göra vad som helst, man kan bygga lägenheter där under marken också. Är det inte asykt att mina i vatten? Nej, inte när man har den här. Det är som vanligt då. Blir det? Ja, om du står på backen och mina. I alla fall typ gus och sånt. Ska vara lika snabbt i alla fall. Just det är väl långsammare, kanske. Det var förbi. Går den där att flytta på eller förstör man den då? Vad för något? Den här går den att flytta på. Ja, den går att flytta på. Ska vi gräva ut ett helt rum här? Kan vi göra? Att vi gräver ut, börjar. Ja, precis. Den räcker 96 block, så jag satt den i... Jag tror det var 96 block, tänker jag. Jag satt den i mitten så den skulle täcka hela det vattnet. Det gjorde den, så det är nice. Det tar ju aslång tid att gräva block. Att gräva sten tog ju tid, ja. Hur djupt ska vi gräva då? Nu gräver du lägen ner den där. Vi kan väl köra att man har här. Att vi har en grusbotten, jag ska tumma mitt inventory. Ja, kan vi. Ta det ironet för då. Jag ska ha en låda, jag ska ta en låda som heter typ Gustavs gott och blandat eller något sånt där. Mm. Om vi hade trä. Nej, det hade vi inte. EC. 4. Kistor borde man, spruce trä borde man bara ta och göra hur många kistor som möjligt. Ja. Alltså sätter jag dem en... Hur många tittare är det? Martin, kan du kolla upp det? Jag kan kolla. 20 tittare. Okej. Okay. Det är ändå en del folk som bara sitter och lyssnar liksom. Ja. Vi kan ju länka streamen igen. Aj, du får, kan gärna få skicka en broadcast. Martin, kan du göra det? Om du tittar på streamen. Kan jag mer prismin så att den räcker 95 block? Vadå? Räcker inte 95 block automatiskt eller? Eller kan man bygga den olika storlekar? Där kom den. Nice. Just ja, blocks flyter ju upp till ytan. Ja, det gör de. De borde ju sjunka ner efter ett tag. Ja, precis. Ska kolla hur mycket Minecraft laggar på min gamla dator utan grafikkort. Ja, om du kör utan grafikkort kommer du lagga en del. Jag måste ha 64 block runt för att det ska vara 96. 64, vadå 64 block? Alltså bara bygga hur som helst 64 block med Prismarine eller? Än så länge så räcker det nu. Att man typ bygger sånt. Oj, jag kan stänga av den nu. Upsi. Det var inte meningen. Det är lugnt. Oh. Runt den. Okej, men då är det ju bara så här alltså. Ja. Vi hugger och hugger och hugger. Ja. Nu måste det räcka en bit, känns det som. De
Då kan vi väl göra sen om vi bygger, om man har den här, då kan man göra väl ett undervattenshus. Med hiss, med en vattenhiss. Ja, man kan ju vattenhissa och sånt. Ja. Hoppsa på min pickaxe. Jag har några pinnar på mig, jag kan crafta pinnar. Man vill ju få den att se bra ut också, den får inte bli för ful. Okej. Såhär borde jag göra. Behöver du kontakta oss? Har vi, är det någon som läser e-posten? Är det du eller är det Martin eller? Eller väl var Martin antar jag. Mm. Ingen aning. Du har ju bara Instagram eller? Ja, och Snapchatten. Block kvar. Ska 10 block till. Måste man ju typ bygga igen den. Det är typ en hel kub då. Det är 5. 25. 50. Snart är det bed. Då är Bed Wars, Boat Wars. 53, 56, 59. 2. Hallå. Yo, yo, yo. Det borde vara 2 block till, va? Jo, jo, jo. Vi misslyckades med att göra ett pinsamt intro. Eller pinsamt intro idag. Ja, just det. Vi planerar ju det. Typ såhär bara... Just det, plockade du upp 2 prismingblock? Nope. Eller 1? Ja, de inte flyttat upp. Det någon... kanske har gjort. Vakna 1. Kolla, har du kollat i magma? Nej. Där, här, här. Rakt fram. Där. Vart tror du vägen? Vet du? Flott här. Vi är nere och gräver i vattnet. Mm. Vi ska bygga en undervattenslägenhet. Mm. Jag drar hem och hämtar 2 block till så att det bara så det ser bra ut. Du ser bra ut? Ja, just nu ser jag ganska fult ut. Okej. Okay. Har jag inte 2 block till? Ja, men du måste skämta. Ja, då får den se osymmetrisk ut. Ni får inte glömma bort att följa oss på här på YouTube. Så att eller Snapchat och Instagram. Vi har ju faktiskt Instagram också. Mm. Mm. Men. Nej. Vi kan ju så här att vi sätter dem i varsitt hörn så att. Går att ha en riktig beacon under vattnet också? Som har typ haste. Ja, alltså hur får man en riktig beacon? Är det någon som har det? Jag vet inte. Vi är ju inte speciellt rika direkt. Nej. Jag vet inte. Oj, var det någon som dog eller något? Nej, han droppade sin armor. Mm. Allt var flyt upp till ytan. Vart ska vi bestämma att här, där jag står, ska det här vara liksom vägglagret? Jag vet inte vart du är. Här vänder jag om. Där. Upp. Där är det. Här. Att här är vägglagret. Ja, kan man välja. Tristan, du kan ju komma ner då också. Vad för något? Eller ska man inte ha någon vägga direkt? Eller? Men har du claimat där? Nej. Jag tänker så att vi inte gör massa saker där vi inte har claimat. Då kommer vi komma tillbaka. Ja. Jag tar och gräver ut de här chansen. Mm. Vill på att gräva under vattnet. Där, ja. Ja, precis. Här nere i vattnet. Bara hoppa ner och... Har ni Heart of the Sea? Ja. Ah. Eller Conduit. Heart of the Sea har vi 2 stycken till av. Mm. Hur får man en ny sån? Man får det sånt hela tiden, ja. Ja, du kan vara så länge som helst under vattnet. Oh. Kan stå AFK här nere. Nej. Det är bra. Vad tusan gör du här? Jag ska bara gå och stänga dörren.
Ja. Jag tycker det går ta aslång tid att gräva här nere. Ja. Jag vet inte, jag trodde det skulle vara likadant. Ja. Jag har ju typ hållit i 50 spelare hela dagen, känns som. Ja. Ja. Det är typ rätt bra. Ja, och alla verkar bara tycka City så är det som är det roliga. Mm, det är det som är grejen. Mm. Mm. Det är typ det som det har arbetats mest på, eller ja, nej. Det är väl typ lite allt möjligt. Varför är det något som dött här? Nej, det är bara grejer. Man droppar massa grejer. Ja, droppa. Det flyter upp till ytan. Det är typ bra ändå. Ja. Det kan vara plocka upp allt för ytan. Mm, istället för om man är såhär håller på att dö och så bara ska man ner och hämta. Och så, ja. Så dör man på vägen upp. Ja, precis. Alltså det är ingen som har hittat en spanar här i närheten. Jag hör ett monster, jag har en sån liten babysombe. Ah, där är ju babysomben. Borde inte han drunkna? Hur mår han med? Det är väl bara drowned som ska kunna vända vattnet. Ja, kanske. Så ska jag ut en alert om att vi får inte glömma bort att vi streamar. Nej, det är bra att få hit folk. Klockan 3 måste jag dra en liten stund. Hur lång är en liten stund? Jag har ingen aning. Jaha, vem ska jag det? Martin ska jag tro. Ja. Ska vi ta avsluta streamen då? Eller ska vi har ju väl streamat i 2 timmar och en kvart. Precis efter den där. Ja, men, fortfarande live. Ja. Men det är väl om 10 minuter typ. Ja. Jag vet inte. Inte ni känner för att fortsätta. Alltså 2 timmar är ganska bra längd på en stream i tycker jag. Har vi gjort det? Har vi streamat 2 timmar nu? 2 timmar och vad är det? 13 minuter. Det är typ som igår. Ja, då är det 3 timmar. Mm. Ja. Vi kan avsluta med trailern i slutet tycker jag. Standard. Alltså den är ju vårt intro typ. Ja. Och det är typ vårt outro också. Ja. Ja. Men ska vi köra något minigame kanske? Martin, kan vi starta igång något minigame? Typ en SG eller någonting. En Anvil. Ja, eller en Barkoran. Anvil tycker jag. Ja. Ja. Men jag kanske kan starta. Så att jag dog så tidigt igår. Men det gick inte att starta, eller vad är det? Nu. Är den uppe? Anvil fungerar. Ja, okej. Okay. Mm. Nu kan många vara med på, tänkte jag. Mm. Och så lyckas jag dö så tidigt igår. Ja, visst. Första rundan va? Ja, nu är det. Ena. Halloj. Halloj. Alltså man orkar egentligen inte hålla igång så mycket längre än 2 timmar. Nej, det man märker. Särskilt när man är ju typ nyvaken när man börjar streama. Ja, precis. Inte haft någon cola eller något. Nej, andra streams får vi köra. Vi har en cola som står här. Jag har ingen cola, jag har ingenting. Så jag har inte heller någonting. Gå och laga mat efter det här. Ja. Måste köpa någon vattenkylning snart också. Det är tydligen en Boat Wars-match nu. Oh, det är tåg. Ja.
Nu får inte jag vara med i tåget för länge så att jag dör. Just det, det var det det var. Nej. De puttar på mig bakifrån så jag flyger iväg som en kanon. Ja. Jag tänker ta ett eget tåg. Eget tåg, det är ju samma. Nej men stick. Jag ska hoppa för mig själv. Gustav. Tja. Men 11:11 stick. Kolla här, jag vet inte ens. Men jag kickar dig. Jag är först. Kolla vart, jag har ingen aning vart han är. Jaha, sån här ansikte under hakan, ja. Oj, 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 vad folk i ansiktet. En minut kvar innan det börjar nu. En minut. Ah! Fy fan, tutte! Är du trött? Jaha, ska jag typ sova sen? Du ska sova på grund av streamen. Men kör vi late night podcast i Discord sen? Kan vi göra. Det är för late night då man ju och eller var det söndag idag? Det är måndag imorgon. Late night. Ja. För så late night. Det alltså, blir typ 10 till 11 eller någon. Ja, jo, men det är ju man vaken så. Mm. Ja, kan jag kan inte vara uppe så länge. Jag ska upp 5 imorgon. Ja. Jag börjar också tidigt med däremot slutar klockan 1 så ska jag sätta så. Jag slutar 8:20 imorgon. Sluta 8:20. Eller börja 8:20. Ja, där får jag äta kafferast på vår så här late night stream. Kan vi be någon lägga till en kanal som gör så att bara vissa kan prata i Discord? Ja, men bara vi. Ja. Och, ja. Bara vi kan. Folk sitter och lyssnar. Snacka om massa shit. Då får vi istället ha så här ljudeffekter och grejer. Nej, just det. Som en sån radiokanal och grejer. Bara ett intro som är så här ljud. Ja, precis. Oj, vad min dator laggade och det där. Nej. Jag dog. Aj då. Men jag ska dra nu, ja. Okej, gör det. Ja. Vi hörs senare då. Ja, men ska du inte vara med när vi avslutar? Ja. Nej. Ja, men vi tar avslutar sen när vi dör. Ja, vi gör det. Ja, ja men vi hörs. Vi gör det. Hej då. Streamen. Hej. Hej då. Det här går ju bra ju. Jag siktar på att vinna. User disconnected from your channel. Jag kör lite så här, jag springer runt emellan. Mm. Eller lite, jag springer och hoppar runt. Så jag typ varit bra på det här, men jag är inte bra längre. Med Optifine, då är jag en fucking gud. Just, man kan ju zooma in så där och bara... Alltså... Det är lite, prova att hoppa runt och så sen då bara titta upp och så, åh, där ska jag, det ska jag, det ska jag. Ja, det funkar. Hyfsat. Det är lite läskigare. Ja, det blev lite så här bara, oj. Ni får gärna komma med så här idéer och grejer i chatten på Discord och grejer som man... Saker man kan streama om. Ja, precis. Och göra. Vad vi kan göra för att vi... Ja. Vi tar gärna emot idéer så vi vet vad vi kan göra. Vad ni vill se. Japp. Kommer den nu? Nej, där fan också. Nej, nu har han inte ens med, det kommer jag.
Oh nej. Dog du? Ja, dog jag fan. Ja, men ska vi gå till hubben då? Kan vi göra. Eller vart har vi egentligen våran studio? Vi får göra en liten studio här i hubben som... Det kan vi bygga efter. Efter här, ja. Uppe i något av husen så har vi en studio där vi sitter. Eller typ så här, om du tepar till mig. Är du, vart är du? Vart är du? Var är dig? Om du tepar till mig. Här. Vi kan ju ha någon typ så här, vi kan bygga in en inramad grej här. Men typ om tänkte på övervåningen och sen då har du vy ut mot Gustavshamn. Nej, men tänkte så det kan vara inglasat så folk kan så här, gå runt och så blir det som en så här, du vet. Sen någon studio. Ja, men typ studio när så här live studio när man kan gå runt, du vet, när det är folk jag kommer på vad det heter. Ja. Jo, jag förstår vad du tänker på. Ja, men en sån här inne. Och ja, kan, precis. Ja. Där vi kan börja. Ja, men då tar vi väl och avslutar streamen då. Jep. Tack så jättemycket för att alla har kollat. Tack. Kom ihåg att följa oss och ring klockan om ni tycker det här är kul. Ja. Att kolla på. Fortsätt gärna bara när vi streamar och följ oss på alla sociala medier. Ja. Alltså, vi heter Gustavshamn på typ på överallt. Det är bara söka Gustavshamn så hittar ni. Så, jep. Vi hörs. Vi spelar trailern. Ja. Ja, så.